Gustav Oscar Evert Fransson var bilmekaniker. Han började på Kalle Sundbergs bilverkstad på Köpmangatan och startade sedan egen verkstad på Viagatan. Så småningom anställdes han som reparatör på Kumla Kumlaåkeri, men han var också, som han själv kallade det, fortåkeriarbetare. Och det är som sådan han blev känd, under smeknamnet Kumlafrasse. Han var en av Sveriges mest framgångsrika speedwayförare. Under åren 1926 till 1954 deltog han i över tusen tävlingar i såväl Sverige som i Danmark, Norge, Tjeckoslovakien och England. Han tävlade i olika discipliner som enduro, backe, isracing och det som först kallades jordbana, alltså speedway. Han debuterade alltså som tävlingsförare 1926, då för MK Start i Hallsberg. Tio år senare var han med om att bilda Kumla MSK, och året efter, 1937, blev han tvåa i Svenskt Mästerskap för jordbana i 500-klassen på en Suecia maskin. Trots många skador hade Kumla-Frasse svårt att skiljas från sporten och som 45-åring kom han bland annat på en hedrande femte plats i Novemberkåsan. Kumlafras led av läkar och sjukhusskräck, vilket naturligtvis innebar en hel del komplikationer då han av och till skadades under tävlingar. Det berättas att han vid en tävling bröt foten. Veckan efter hade han en viktig match och eftersom han inte ville besöka sjukhus fann han det bäst att behandla sig själv. Kumlafras hällde gips i en speedway speedwaystövel, tryckte ner foten, gipset torkade och så var han fit for fight igen. Vid ett annat tillfälle när han brutit armen tog han sig visserligen till akuten men när hans namn väl ropades upp försvann han hem. Hemma konstruerade han en aluminiumskena som han böjde till så att den även passade till gashandtaget på sin motorcykel. Många år senare noterade en läkare att han hade en stor utbuktning på armen och frågade vem som hade utfört den misslyckade operationen och fick då till svar Dr. Fransson”. Kumlafrasses gata som invigdes 2003 ligger vid Ica Maxi Arena.